Nu ska vi prata om det faktum att allt fler överlever cancer idag. Men även om cancern i sig är borta kan biverkningarna fortfarande vara svåra. Precis så var det för Jasmin som var 17 år när hon drabbades av cancer för första gången. Vi säger välkommen hit till Jasmin som tack och lov är fri från cancern idag. Och även Yvonne Bramberg som är psykolog och professor och forskar om människors månde i cancersjukdomar. Ja, cancer, är ett ord som vi lärde oss när vi läste på, men jag tänker, vi kommer dit sen. för vi vill gärna höra vad som hände dig när du var 17 år var, så fick du fick ditt första ja, cancerbesked. Precis. Det var egentligen alltså, när jag var yngre som jag led av depression. Det kom successivt. Och sen när jag var ungefär när jag gick ettan i gymnasiet så märkte jag mer och mer att mitt tal var inte riktigt där. Jag tänkte på orden, och jag, men jag kunde inte tala eller skriva. Visst, alltså orden kom ju, mm. men det var, tog väldigt tid. Och sen, alltså, och depressionen, trötthet, ingen energi... Och så kom ju huvudvärken. Och, och, ja, till slut så orkade jag inte med allting, Det kändes ju som att det var något fel på mig. Så jag, tog en överdos av sömtabletter. Mm. Så vaknade jag nästa morgon och kollapsade på köksgolvet. Och då skjutsade mina föräldrar mig till akuten. Och då jag fick gå på och Jag spydde väldigt mycket. Och de sa att jag hade huvudvärk för att jag var deprimerad. Och vi tänkte ju... Mamma tänkte ju att men det här kan ju inte stämma. Mm. Och att det var, Allting var så diffust. Mm. För Den huvudvärken var ju inte på grund av depressionen. Nej, det det. var ju inte det. Hur fick vi, du veta sen att det var en hjärntumör? Vi gick till min hemläkare och bad om att få en magnetkamera. Eller och, men jag hann inte ens åka dit, för jag spydde. Alltså, jag låg i sängen och kunde inte ta mig till toan. För då jag bara spydde och spydde. Och sen är, så skjutsade de in mig till akuten. Och så fick jag jag kommer inte ihåg så mycket, men jag, jag kommer ihåg att jag låg i en sjukhussäng och så kom läkaren in och sa att han hade dåliga nyheter. Och Då hade de väl gjort den här datortomografin så visade det sig att jag hade en hjärntumör. Mm. Ett tungt besked att få när du var 17 år. Hur reagerade du? Eh, ja, alltså Jag hörde min mamma... bara... Hå! Men jag, jag, alltså Jättekonstigt, men jag skrattade faktiskt lite inombords. Alltså jag var typ glad, om man kan säga så, för att det kändes som en, en lättnad att det inte var det mig det var fel på, utan det var den här tumören. Mm. att Jag hade varit så deprimerad och självskadebeteende och att jag inte fick fram orden. Mm. Det, var inte, det var inte mig det var fel på. Nej. Och Sen så började en kamp då mot den här farsoten. Det tog några år. Sen så trodde du att du var frisk efter fyra och ett halvt år, men då kom den tillbaka. Ja fortsatt leva mitt liv. eller Jag var på gång och började liksom acceptera att så här är läget. Men så kom jag till läkaren, hade tagit med mig familjen och så går jag in i läkarrummet och så säger han att ja, vi har hittat någonting, vi ska operera dig igen. Och då... Jag vet inte, liksom det var, jag gick ut till mina föräldrar och de var, vi var helt tysta. Ja. Mm. ja. men Det är just det, det är bara en tomhet. Det ska ju ja. inte hända. Nej. och För dig hände det två gånger. Men tack och lov idag så är du eh, fri från cancern. Men, och tyvärr slutar inte heller bekymren där. för Då kommer den här som ja. vi den idag. På vilket sätt yttrar det sig för dig? Eh, från eh, första operationen hade jag blivit ändå ganska trött. Eh, och och med att jag opererades och strålades an för andra gången så blev jag ju mycket tröttare. Eller i början var det verk verkligen så att jag eh, typ kände att I'm alive, jag skulle bestiga kajse och så. Och Det funkar ju med mediciner i kroppen. Mm. Men eh, sen efteråt, kanske ett halvår, ett år senare, så blev det bara värre och värre och värre. Och Jag försökte ju verkligen jag ville inte vara lat, så jag försökte ju verkligen. Jag jobbade och jag gick i skola. Men till slut... Nej. Det, jag, jag testade arbetsträna två timmar om dagen, tre gånger i veckan. Och Det funkade inte alls. Och den finns inte där? liksom, eller? Nej. nej. Alltså, det känns som att vara instängd i sin egen... Alltså man vill så mycket, mm. men man kan inte. Man har inte den energin. Mm. Yvonne, när du hör detta, känner du igen symptomen? Och... Ja, det ja. finns ju ett särskilt namn för det här, som heter fatig– som handlar om det här som man kan känna efter cancer. Det är en särskild sorts trötthet, som är precis som du beskriver. Det är, man vill, men det går, man kan inte förmå sig, helt enkelt. Men Kan det också vara ett resultat att man att, alltså att det är som, alltså man har kämpat länge och sen så, att det blir någon slags både tomhet och, jo, alltså det, det, och trötthet? Det finns ju liksom. många olika ja. orsaker till det här. Och, och, jag menar dels behandlingen som du har fått då, mot huvudet förstås men cytostatika kan ge sånt här. Eh, alla typer av psykisk påfrestning kan också ge det. Och biverkningar som att man får blodbrist till exempel. Så det, finns, det är viktigt att utreda vad det beror på. Mm. För mig var det här någonting nytt, och då har jag ändå haft cancer ganska nära en på mig. Eller vänner och bekanta. Hur ser förståelsen ut för cancerbaksmällan? Många gånger så när man får ett namn på det, om man nu kallar det för fatigue mm. så känns det ju bättre, precis som när du fick din diagnos. Alltså, det är inte för att man är trött och orkeslös och, och slö och inte vill, utan det beror på att man... Men det här är effekter av behandlingen och det man har gått igenom förstås. Men är de permanenta då? eller är De du kan hänga kvar alla... väldigt länge ja. beroende på orsaken. Och det, det är viktigt för omgivningen framförallt att förstå det. Mm. Att man kan inte vänta så att bara för att behandlingen är avslutad så är livet som vanligt. Nej men precis. Jag kan ju hålla på en hel dag men sen när jag kommer hem så ligger jag utslagen. Så jag, jag kan ju visa att jag vill, och så, men det är inte hållbart. Hur har omgivningen reagerat på eh, ditt mående efteråt? Från det att Du sa att du faktiskt var frisk från själva sjukdomen. Ja, eh, Det var väl som vanligt. Ingen särbehandlar ju. <laughs> då förväntades du vara tillbaka. som vanligt. Ja, men jag har ju förklarat för dem flera gånger att jag är inte som som vanligt, den här tröttheten. Alla kan ju känna sig trötta, men det är ingen vanlig trötthet. som man känner det. Men, men som vi pratade om igår också, att det kan vara så att man tar i jättemycket ena dagen och mm. man känner sig pigg och sen är man helt utslagen ja. dagen efter. Mm. Precis. Men, men jag tänkte, kan en reaktion vara då, tänker jag, men nu är du fri från cancer, nu måste du vara jätteglad, mm. hur, kan du vara, hur kan du vara dålig igen, nu är du frisk? Alltså, mm. Kan det vara en typ av reaktion? Ja, det, och det, det tror jag är ganska vanligt. Ja. Framför allt att omgivningen som har kanske stått tillbaka och tagit hänsyn väldigt länge tycker att nu ska det vara som vanligt. Nu är det vi ska komma fram. Nu har vi tagit hänsyn så det räcker. Mm. Vad kan man få för hjälp mot det här? Då? Eller släpper vården en helt och hållet? När man... Nej, jag tycker att man kan prata med, med den som är ansvarig för den och be att man får det utrett. och så kan man se vad det är som behövs hjälpas till med. Och sen kan man ju ringa till Cancerfondens informations och stödlinje och få prata med någon också om man känner att man har det så här. Hur har stödet och hjälpen varit för dig? Eh, ja, direkt efter eh, så fick jag komma till en rehab- mottagning. och då utredde de mig och konstaterade att jag var hjärntrött. Och sen har jag gått på seneffektsmottagningen och eftersom jag har haft den här ja, mental fatig mm. så säger de att ja, de tror inte tror att jag kommer bli bättre, men mm. vi får se. Vi hoppas, det. Vi, vi hoppas det. En sak som har visat sig vara effektiv för en del är fysisk aktivitet. Även där hjälper det? det är bra ja, för och, men, ja. Men samtidigt, som om man har det här, så är det inte bara att säga till någon att nu ska du ut och röra på det. Vad tänker du om framtiden? då? Ja, jag går nu på en medicin som jag tagit i halvår. Den har vänt mitt liv totalt. Så jag har startat egen firma och det är jättebra för mig som kan jobba hemifrån. Jag bestämmer mina egna tider mm. så att jag inte behöver liksom anpassa mig för jag vet ju inte hur jag mår. Så jag frilansar som sångerska och det är superkul. Mm. Coolt. Verkligen. Ja. Men hur mår du i, i ändå den fasen du är i nu? Har du förlikat det med det och tycker att det är okej? Okay, eller ja, tycker att det är jobbigt fortfarande? Man får ju hitta nya vägar, så är det ju. Alltså jag har väl förlikat mig med att så här är jag nu. Mm. Sen får man hitta andra vägar att gå. Mm. Ja, tack, Jasmin för att du kom hit och berättade om, om detta viktiga ämne som så många känner till, tror jag. Nej, tack också, Yvonne. Om vi säger igen, att Cancerfondens hemsida kan vara en sajt att börja titta på och få hjälp via.